heter jag. Ni vet att jag har skrivit en bok som heter Vem uppfostrar vem? Hur ni blir föräldrar i världsklass. Ögre. Men hur blir man nu en förälder i världsklass? När man är en förebild så är det mycket, mycket lättare. Ni har hört när jag har berättat historier om mina barn. Och jag får ju då reflektioner när folk säger att dina barn är helt underbara. Det är ingen chansning. Utan det är ett aktivt arbete som jag har gjort för att få mina barn att agera på det sättet så som de gör. Men då måste jag fundera på hur är jag då som förebild? Och då ska jag förklara hur jag har kommit fram till de här olika tankarna eller insikterna. Jag började jobba som lärare på en skola. Och där ville rektorn att jag skulle ta hand om musiken. Och jag försökte övertyga henne om att jag kan inte hand om musiken. Och hon sa, jo men du har jättebra kriterier. Jag är alltså hårdrockstrummis. Och hon ville att jag skulle ha musik för ett, två och treer. Jag försökte övertyga henne om att det är en bra, dålig idé. Hon bara, nej, nej, alltså, du har de bästa egenskaperna som vi kan ha på den här skolan. Och då tänkte jag så här, jag tar fram mitt tunga vapen och säger så här, jag kan inte läsa noter. Hon sa, det gör ingenting. För det är ändå så relativt lätt att hålla på med musik med den här. Och då tänkte jag istället så här, okej, du kan inte riktigt vara klok. Men om du säger på det här sättet, då måste de andra vara väldigt usla. Okej, så jag accepterar det här. Så jag kör igång. Och då visar det sig att det är en helt fantastisk skola. Och när jag är ute på rasten så ser de här eleverna, de gör alltså ny musik till gamla låtar. De gör nya texter till gamla låtar. De gör helt nya texter, helt nya låtar. De gör klapplekar som jag aldrig har sett förut. Och jag vänder mig till en kollega och säger så här, helt fantastiskt. Så här mycket musik har jag aldrig sett på någon skola förut. Och då säger hon, så här var det inte innan du kom. Då vet jag att jag är den som har påverkat de här barnen att tro att det är okej att göra på det här sättet. Så vad är det du har gjort? Då drar jag mig till minnes när jag var på en annan föreläsning. Den föreläsaren berättade att barn modellerar vuxna. De vill säga att de kopierar vårt beteende. Han berättade också att de hade gjort en undersökning på första klassare när de ska börja i första klass. Och mätt deras självförtroende för att se hur bra de mår. Och de är ju bra på det här. Så jag vet hur jag ska gå till när jag ska lära mig saker. För det har jag gjort i hela mitt liv. Så de är helt övertygade om att de kan lära sig saker. Och nu får de en chans att börja skolan. Det är helt fantastiskt. Och så mäter de självförtroende på de här eleverna när de går i trean. Och då är det mycket lägre. När de bevisligen kan mer. Han hade inget svar på den här frågan. Men när jag såg beteendet på rasterna och kom ihåg den här föreläsningen. Så satte jag ihop de här två kunskaperna. Och funderade på det här. När eleverna kommer in i första klass så har de det här självförtroendet. Yes, jag kan det här. De har alltså ingen annan bild. Så kommer de in i klassen och så får de se mig. Så här ser kunskap ut. Det här är det de ska börja modellera. Det finns utrymme för tolkningar, jag förstår det. Men i vilket fall. Så de försöker då efterlikna det här så gott de kan. Och jag kan ju alltså bevisa för dem att jag kan saker. Jag kan beskriva saker. Jag kan svara på deras frågor. Och så kan jag liksom visa allt det här. Och de bara, ja, så här vill jag också vara. Men de får ju bevis på bevis hela tiden att de inte kan. Det är klart att deras självförtroende sjunker. Och då, eftersom jag har bevisat för dem här, eller jag har inte bevisat, men jag har berättat för dem att jag kan inte läsa noter. Och då hade jag varit inne i klassrummet. Och där har jag gav dem en helt annan modell, en helt annan rollbild. Därför att jag har dem alla sittandes i klassrummet. Så länge vi sjunger en låt som jag kan så är det inga problem. Problemet är när vi ska sjunga en låt som jag inte kan. Då måste jag lösa det här problemet. Och det gjorde jag. Så jag riggade det här med morsan. För hon är en baddare på att sjunga. Jag kan sjunga, jag kan bara inte läsa noter. Det är det enda som är skillnaden. Så jag har alla eleverna framför mig. Ni kan bara tänka hur det ser ut. Med böckerna uppslagna så säger jag, vänta, jag måste ringa min mamma. Och då sitter ögonen så här stora, vad skulle jag göra? Ja, men jag kan inte låta så jag måste träna. Jag plockar upp luren och ringer till min mamma. Och så sjunger vi låten två gånger. Så de kommer ju höra nu att första gången är jag rätt dålig på den här låten. Men andra gången så går det mycket bättre. Sen lägger jag brutalt på, för jag har ingen tid med snack. Hej då, pang! Redo? 1, 2, 3, 4. Och så kör vi. Så länge jag har en huvud så kan jag sjunga. Okay? Och då ser de en vuxen som vet att han inte kan läsa noter. Men det var liksom inget problem för han hittade ändå ett sätt att lösa det här på. Och då gav jag dem en helt ny rollmodell som de kan kopiera. Och de tar ju med sig ut på rasten. Och de säger, wow, om han får göra så där, då får jag också göra det. Och vara så här kreativ. Det här är inte bara på barn som det fungerar. Däremot så är barn väldigt bra mätvärden. För att det syns ju på en gång att de plockar upp det så som du lär dig.
eller det som du lär dem eller visar dem genom att vara den här förebilden. Men jag vill ju också testa hur det fungerar på vuxna. Och det funkar, det är bara att de är lite trögare. Men det går. Så när jag jobbade, jag blev vikarie på en ny skola och jag är helt säker på att de kände inte mig. Jag har ingen aning om vem jag var. Så nu ska jag prova det här på riktigt. Så första dagen som jag kommer in på den här skolan så går jag i hallen. Jag vet ju vart lärarrummet är. Och jag går in i, och så börjar jag sjunga så här. God morgon, dagen är gryd. Och alla fåglar, de sjunger i kör. Nu vet jag att det inte är rätt text, men det var den jag sjöng. Så jag kommer in i läraren och där sitter det fem personer och bara ler. Och jag bara, vilken cool skola, här vill jag jobba. De är jätteglada här. Inser inte att jag påverkade dem. Ni kan förstå att jag är lite trög. Så, men det här fortsatte jag med hela tiden. Och liksom veckorna gick. Och så kom det till den dagen när jag själv inte mådde så där bra. Jag kände liksom, okej, jag är inte på topp idag. Men ändå så, jag provade samma trick. Så när jag kommer in i hallen så börjar jag sjunga. Men jag har inte samma kraft i rösten. Jag har inte samma energi. Jag kan ju höra det. Men uppenbarligen så gör inte de det i lärarrummet. Utan när jag kommer in där, då sitter det fem personer och bara ler. Och det påverkar mig. Så jag blir glad också. Jag bara, det här är ju bästa arbetslaget. De bara sitter och ler och är glada när jag kommer. Men det här är någonting som jag aktivt valde. Och då kan jag också påverka andra människor. Och då ger de det tillbaka till mig. Så att jag blir en förebild åt båda hållen. Så att vara en förebild är då enkelt när vi vet hur, så att säga, vi kan göra. Och jag berättade nyss då när jag klev ur bilen och så berättade jag hur det doftade där nere. Mitt barn plockade upp det här direkt och så kopierade mitt beteende. När vi kommer ihåg såna här aspekter eller händelser, då tar vi med oss det här och så gör vi en korrigering så att vi vet hur vi ska säga nästa gång. Så att vi inte svär då när det kan vara olämpligt. En annan grej som verkligen är bra att använda oss av, speciellt när vi arbetar med både med människor, för vi är ju människor, det är hur vi kommunicerar med varandra. Och då finns ett ord, inte, som ställer till väldigt mycket problem. Och det har att göra med att hjärnan tänker i bilder. Så hjärnan har svårt att skapa en bild för ordet inte. Tänk dig då att ni har ett litet barn som klättrar på ett bord. Där barnet är typ 2 år. Och sen så säger ni som föräldrar så här, men klättra inte på bordet. Det som händer i barnens hjärna, det är att klättra, det är ett ord som ni känner igen. Det är bara, perfekt, det här gör jag hela dagarna, här kan jag. Så kommer ett inte. Då blir det så här, jag sätter in ett mummel så länge. Så det kanske löser sig när jag hör resten av meningen. Och så kommer det på, det är ett lägesord, det är matematik där. Jag har inga problem med att förstå vad detta är. Och så bordet, det är någonting fysiskt, de tar ju det här. Okej, klättra på bordet, inga problem, kolla, ska ni få se. Så de fortsätter ju att klättra. Och då höjer ni rösten så här, men klättra inte på bordet. De bara, visst, kolla. Och fortsätter då, tills du höjer rösten och blir så här nästan, men klättra inte på bordet. Då händer någonting, och då backar de ju. Därför att ditt kroppsspråk ändrades. Så då blir det så här, okej. Jag ska alltså göra tvärt emot vad du säger. Alltså det här är inte helt lätt för en tvååring att greppa. Och så det, jag kan ju säga, så det finns ju en anledning till att poliser och militär alltså de använder inte i sin vokabulär, utan de har en annan typ utav kommunikation. Tänk att ni har 20 killar i militären. Alla har fulladdade vapen. Och löjtnanten säger, skjut! Inte! Okej, jag missade. Jag ger mig en mag här. Prova igen. Okay. Så det finns en anledning till hur vi använder det här ordet. Och det vi använder med barn. Så nu säger jag inte att vi ska radera ordet inte, utan vi ska bara lära oss när vi ska använda det. Så då är frågan, hur gör vi då med sådana här barn istället? Jo, vi använder kroppsspråket som vi har. Alltså vi har ju både armar och ben, de flesta av oss. Och så pratar vi på ett sånt sätt så att de förstår vad de ska göra. Så vi säger helt enkelt, gå ner. Och då använder vi också vår hand. Och vi kan vara lugnare. Och vi kan också göra ett långt avstånd. För bara få ögonkontakt med ett barn. Behöver inte ens prata, utan behöver bara peka eller visa. Och de förstår precis vad det är för någonting som de ska göra. Två minuter. Och det är fantastiskt. Det finns ju också myndigheter som använder de här orden. Och det finns bryggerier. Det är coolt att se att när ni förstår hur det funkar. Så finns det en del ölflaskor där det står så här, drick inte och kör bil i trafiken. Okej, det är inga problem. En annan rolig grej så här, det är när, alltså, för barn de tittar ju på vuxna för att se, om de blir osäkra, då tittar de på vuxna för att se, hur gör du? Så jag var alltså ute med ett gäng barn, då var jag typ den här höjden.
Och så hade en annan lärarkollega med och vi skulle gå över vägen. Och hon säger så här, ja, kommer en bil så går vi inte över vägen. Eller när bilen kommer så går vi inte. Och ungarna liksom så här, de bara... Och de tittade på mig så här, du, hur gör du? Och bara, jag står kvar. Okay, det gör jag. Och då är det så här, när bilen har passerat, då går jag. Så enkelt är det ju. Så att, och det är det här som jag vill berätta, fast mycket, mycket längre. När jag sen kommer ut på förskolor och undervisar föräldrar. Hur de kan bli förebild för sina egna barn. Fast det tar lite längre tid då. Men det är det jag vill göra. Nu har det gått 10 minuter. Ja. För hur man ska få ungarna att göra det de ska göra. Då skulle jag säga att du ska vara konsekvent. Som till exempel... Jaha, fick jag utveckla det? Nej, alltså att vara konsekvent är att du försöker lägga det på en nivå som du kan hålla oavsett om du är jätteglad, har hög energi eller om du känner dig verkligen låg. Så att försöka hitta då en nivå så här, de här reglerna kan jag upprätthålla hela tiden. Och är du konsekvent där så lär de sig vart någonstans som det funkar. Så att om du känner alltså att det blir för jobbigt att säga att du har en kraftig snuva eller sådär, du har huvudvärk och så vidare och du orkar inte. Okej, där kan du då ha en liten tips på vart ligger min nivå någonstans. Hur stor press eller hur stora krav ska jag sätta på mina barn? Det är bra att sätta krav på dem för de ska ju veta att de är en del av familjen. Men alltså, hitta en utmaning. Det är inte helt lätt att vara barn i min familj. Men det är bra. Du är konsekvent tuff. Jag är konsekvent. Ja, inte konsekvent tuff. Men absolut. Annan fråga. Du söker ju förskolechefer och förskolor att komma in på. Är det för sent sen? Varför söker inga äldre barn? Ja, alltså... Det är mest bara för att exemplen som jag har skrivit om i boken. Då föräldrarna som läser den då kan känna igen sig i de exemplen. Men som jag berättade, så här är även mot vuxna. Så att, absolut kan jag gå upp på högstadiet. Eller hela skoltiden. Det var ju så att det kör sen. Nej. Nej, klart.